Hejsan, nu har jag fått ett paket här. Jag tror att det är från Temo. Och vi ska titta vad det kan vara för spännande i det. Det ser ut som det har blivit öppnat tidigare och igenklistrat. Kanske tullen har kollat vad det är för någonting. Jag vet inte. Oj, det var väl inplastat. Det var en plastpåse här och så ser det ut att vara en plastpåse inuti också. Så kan det vara så att det är en pump som jag har beställt. En pump, det är tre, en, två, ja det blir tre i en va, eller fyra i en. Det är pump. Och det är en batteristartare. Man ska kunna starta motorcykeln och förhoppningsvis också bilen om batteriet lägger av. Det ska vi testa faktiskt. Och man ska kunna pumpa upp däcken och förhoppningsvis också min SUP-bräda som är väldigt jobbig att pumpa. Den tar 15 minuter att pumpa. Med den här så går det mycket lättare och mycket snabbare, hoppas jag, om det överhuvudtaget fungerar. Vi får se. Hur öppnar man den här nu då? Utan att förstöra den fina kartongen. Är det... Ja, det var svårt det. Om man tar i lite med hårdhandskarna här. Så, välpaketerat. Det ser ut som att det är två kartonger i här. Då vänder vi. Nej, det gick inte heller. Så jag kan dra ut dem så. Och så. Car jump starter with air compressor. Och sen ska man kunna använda den som en powerbank också. Vi får väl se. Framförallt hur bra den är. Vi börjar med den här kartongen. Här har vi de små, inte så små, lagom stora kanske. Lite stora för motorcykelbatteri till och med. Men vi får hoppas att det funkar. Fjädrarna var väldigt starka. Här ska man kunna ha och träna med också. Bli lite starkare i fingrarna. Och så har vi då... Ja, det är väl olika grejer. Den här är väl för att koppla in batterierna. Så man kan starta den. Och så har vi då en sån micro-C tror jag till en vanlig USB. Och så har vi en sån pump. Som man pumpar, ja, som man sätter på ventilen då. Och sen har vi lite olika pumpmunstycken här. Så. Och här är väl själva maskinen då. Den ser ut så här. Och så här är någon sån gul port. Okej. Då sätter man i den här. Gissar jag på. Det är en för att koppla till bilbatteriet. Ja, vi vänder åt rätt håll. Så. Så kopplar man den här. Jag tror inte den behöver vara längre än så. Jag vet inte. Det beror på hur. Om man har ett riktigt långt batteri. Men den här är väl bara till för 12 volt. Tror jag. Ja. Då börjar den blinka här också. Okej.
Så där, jag tror när man sätter in den så aktiveras den kanske. Vi tar ut den. Så, och den är CE-märkt. UK, CA. Men var ska man då koppla in den här? Jaha, det är pumpen. Okej. Och då kopplar man in den här. Så där ungefär. Ingenting som blinkar här nu. Och så har den två uttag här. Ett USB-uttag. Och ett mikrouttag. Och då är det väl så att den här mikro, den passar in här, ja. Och även den här USB:n passar in här. Här kan man förmodligen sätta in sin USB och också och ladda sin enhet, om det är en telefon eller dator eller vad det kan vara. Och sen vet inte jag, då måste det nästan vara så att man tar den här lilla, man tar USB:n och kopplar i en sån här kontaktadapter för att kunna ladda den här. Och så sätter man i den lilla USB:n där. Och då kan man ladda den. Pumpen har vi här. Och ja, det finns en startknapp här, ser ut som. Jag provar att trycka på den. Se vad som händer. Om det går att pumpa nu då. Då ser det ut så här. 36 PSI. Det låter mycket. Jag ska prova bara att trycka på någonting här. Batteriet verkar vara fulladdat, vad man ser på symbolen här. Och så trycker jag här. Aha, nu är det lampor som blinkar här också. Kan det betyda att den inte... Oj, har man en liten ficklampa här. Ja, kanske... Ja, den blinkande. Vad det nu betyder. Och så trycker jag på nästa knapp här till höger. Jaha, då står det, då kommer olika symboler här som ni ser här. Trycker på den. Motorcykel 32,0, cykel 30,0. Boll 9,0, bil 36,0, så det beror lite på vad man ska pumpa då, antagligen. Och så har vi då en minus- och plussymbol här. Och om man nu tar bilen då, så kan man ju plussa på så man kommer upp till 50,0. Då kopplar jag på den här på bakhjulet här på den här Biltema-cykeln som har ju ingen luft i bakhjulet. Det är punkterat som ni ser. Den har stått i över ett år. Så sätter vi på den här manicken och så väljer vi då cykel här. Cykel 30,0 står det här. Det är valt och så ska vi komma igång och pumpa. Trycka på avstängningsknapp. Det låter för mycket. Ska vi justera ner den? Nu står det att den har 13. Och den behöver lite mer luft. Jag trycker och ser vad som händer då.
Nej, 30,0. Vi tar minus här då. Vi ser 13. Vi kan den ha. Vi provar med 17 då. Så vi inte punkterar däcket. Skulle kunna faktiskt ta ett par till. 18, 19 då. Jäklar, nu är det välfyllt här. 19 är nog ganska lagom, tror jag. Jag tror inte vi ska ha mer i. Då försvann det en plupp i batteriladdningen här. Så man undrar hur långt den här räcker. Speciellt om man ska pumpa ett bildäck då. Då går vi fram här. Och så ska vi hitta den här ventilen här då. Så. Där har vi den. Och det var lika tomt i det här däcket faktiskt. Så stoppar vi den så. Och så klickar vi på den här startknappen här då. Den inte har lika mycket luft i det här däcket, det vet jag inte. Vad bekvämt att slippa pumpa. Det här var ju en jättebra grej. Jättebra grej. Och så får vi av den. Så. Ja. Det här känns ju jäkligt bra faktiskt. Men nu har jag bara pumpat 2 cykelhjul. Och jag har ju 3 pluppar av 4 fortfarande. Och den här var ju kanske inte helt fulladdad, jag vet inte, när jag fick den. Och man kan stänga av den, då håller man inne den här, eller? Ja, nu stängde jag av den. Och har man inte stängt av den så stänger den av sig själv. Ska vi prova att pumpa någonting annat? Jag har en liten RC-bil som jag behöver pumpa också. För jag hade ingen munstycke till det, men nu har jag det. Så vi ska testa det också. Den här pumpar man baksidan här. Finns det lite hål. Nu måste jag ju ställa in den här först. Annars kommer jag explodera. Sätta på den. Så. Och så står den på 19. Det fanns någon bollsymbol också. Då är det 9. Det är nog alldeles för mycket. Gå ner till. Vänta nu. 5. 5 är minsta man kan ha, eller? Ja. Vi provar med 5. Får vi hoppas att den klarar det. Då får vi dra ur den eller någonting. Så sticker man in den så. De här ska ju vara lite platta, men inte så här platta. Så kör vi. Oj, det var inte mycket. Ska vi se. Ja, nu har vi 5. Då får vi öka. Då tar vi 5, 6, 7, 8 då. För lite. 10. Nu slog den av sig. Håller in den här. Hoppas inte batteriet slut. Det kan det faktiskt vara. Det kan vara den här. Nu går det inte sätta på den längre. Då kan man inte lita på den här batteriindikatorn som vi såg här. Som visar 3 av 4 som vi såg här förut. Nu funkar det inte längre. Hoppas inte jag har gått sönder. Okej. Då får jag sätta den på laddning.
Och så får jag återkomma. Kan vara så att den är helt urladdad, men då borde man ha sett det på batteriindikatorn som visar 3 av 4. Den visar 4 när vi börjar och vi pumpade 2 cykelhjul och då visar den 3. Och nu är den helt död. Ska ladda den och komma tillbaka.